Şimdi gel şeylereydi Fransız oldu. Türk ya. Bir ne oldu Türk ya? Ay la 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 la. Om man får leva och dansa med vem man vill. Du börjar dansa med Jobbo. Vad fan är det här då? Nej, jag njuter. Jag njuter. All right, you take a cool boys number. So what are you going to Love is a dream.